Bom stopp. Det är det ibland. Men tänk så fint manuella vägskyddsanordningar plingar ändå. Det är inte illa här att hela 5 bommar styrs manuellt från det som är kvar av den en gång så mäktiga järnvägsstationen i Skara. Det gäller att tågklareraren inte får ställverk bara. Det lär vara en vanlig åkomma bland tågklarerare, liksom växelverk. Det är ändå skönt för tågklareraren att slippa springa ut och stänga grindar eller manuellt veva ner och sedan upp bommarna, som ju var tidigare lösningar när det gällde att stoppa vägtrafiken för att på ett säkert sätt kunna släppa fram trafiken på spåret. Limbommar är fina grejer det. Att från en motor via linor styra de bägge bommarna. Bommarna här i Anten har funnits här i några decennier nu. Och det lär komma från en annan järnvägsövergång längs forna VGI. Vitt, det betyder klart när det gäller vägskyddssignaler. Och rött stopp. Här är det endast signalskåpet som är grönt. När bommar bromsar och klockor klämtar, då stannar allt upp för en stund och väntan inträffar. Väntan på vad som på spåret ska komma, eller väntan på att ta sig över spåret. Det är nog visst med plankorsningar, och särskilt sådana på smalspår. Frågan är bara om det är ett tegelbackselände här, det som ställer till det så i Stockholm. Fast varken i Skara eller Anten korsar spårväg järnvägen, och inte heller är det här och nu lika många fotgängare och fordon som ska korsa spåret som där och då vid Tegelbacken i Stockholm. Det är krångligt när elektrifierad spårväg i plan korsar elektrifierad järnväg. Och särskilt då dessa drivs av olika typer av ström med olika spänning. Det gäller att det är strömlöst i korsningen då. Annars kan det ju bli både blixt och dunder. Idag blir plankorsningar allt mer sällsynta. Och det är ju klart säkrare med planskilda järnvägskorsningar. Särskilt om man jämför dessa med obevakade järnvägskorsningar. Men en järnvägskorsning har ju sina fördelar också. Det är det klart snabbaste och enklaste sättet att korsa järnvägen. I alla fall för gående, som slipper ta trappor och hissar inne på järnvägsstationer för att ta sig till olika plattformar. Och klart, är bommarna nere så är ju plankorsningen ett hinder förstås. Och gångtunnlar och broar över spåret är ju trots allt säkrare än plankorsningar. Idag ersätts de klassiska bomklockorna allt oftare av digitala ljudinspelningar, som är väl inte riktigt är lika charmigt som riktiga klockor som klämtar. Men klockorna måste ju förstås vara mer underhållskrävande förstås. Nej, du tror att bommarna är på väg upp och det går åter att passera järnvägsspåret. Det är nog visst med plankorsningar då. Och det skapar nästan lite julstämning. Även en sommardag. Med både röda ljus och bjällerklang. Och visst är detta rena julafton för en järnvägsentusiast.